Mittsverige Vatten och Avfall har 26 reningsverk och Tivoliverket är det största. Heter det Tivoliverket för att det är en massa karuseller där inne? Nej, det heter Tivoliverket för att det ligger under Tivoliparken. Som inte heller är ett tivoli. Vi börjar från början. På 1840-talet fanns det en restaurang i Sundsvall som hette Tivoli. Och så byggde man en park som fick heta Tivoliparken. Och sen, över 100 år senare på 1960-talet, byggde man ett reningsverk som fick namnet Tivoliverket. På 60-talet kom man på att det inte var särskilt bra att tömma ut avloppsvattnet direkt i Selångersån. Så 1966 skulle Tivoliverket stå färdigt. Men det gjorde det inte. Under tiden det byggdes så kom man på att det behövdes ett mycket större och bättre reningsverk. Så man gick tillbaka till ritbordet och sprängde sig in i Norra berget. Och 1970 så kunde man inviga Tivoliverket. Fast det var inte helt färdigt förrän året därpå. Är det här Tivoliverket då? Ja, det är många som tror det, och visst, de här cisternerna de tillhör Tivoliverket. Men det är faktiskt rötkammare. En del av smutsen som vi tar bort från vattnet samlas här inne för att ruttna. Det är väl inget bra om det ruttnar heller, tänker du? Jo, det är faktiskt jättebra att det ruttnar, för det blir värme som man kan göra fjärrvärme av och energi. Så det här är cisterner som är rötkammare. Det är alltså inte reningsverket. Reningsverket är osynligt. Jag skojar bara. Reningsverket finns under jorden. Vi är nu inne i Tivoliverket och hit pumpas avloppsvatten genom en hel kedja av pumphus och rör. Vi får faktiskt avloppsvatten ända från Korsta till Kovland. Men i just det här röret, då kommer vattnet ifrån Haga och Skönsberg och det rinner hit av egen kraft. Det behövs inte ens pumpas hit. Men allt annat, det kommer ifrån regnbågen. Ja, när vi säger regnbågen så menar vi alltså den här kilometerlånga betongkorridoren med avloppsvatten som går under Sundsvall. Inget trevligt resmål, men nog så viktigt. Regnbågen finns så att vi kan ta emot stora mängder vatten och lagra det så att reningsverket hinner rena vattnet. Annars är vi tillbaka på 60-talet igen och vattnet rinner ut. Ja, du fattar. Överallt. Avloppsvatten överallt. Ett vanligt reningsverk består av 3 reningssteg. Mekanisk rening, kemisk rening och biologisk rening. Mekanisk rening är ett galler. Vattnet rinner förbi men smuts och skräp fastnar. Och det kan vi ta hand om och skicka vidare till Korstaverket där det bränns och blir energi. Här är galler med smuts! Och här fastnar allt som folk spolar ner i toaletten. Det kan vara tops, det kan vara gamla skjortor och kreditkort. Och det ska man inte göra. Det är bara kiss, bajs och toapapper som man ska spola ner i toaletten. Här är saker som somliga av oss tror att man kan spola ner. Tops, våtservetter, pappershanddukar. Och pappershanddukar och våtservetter är faktiskt jättedåligt för det blir som rep och kan faktiskt ha sönder pumparna. Och när pumparna är trasigt, då blir det ju avloppsvatten överallt. Ju konstigare saker vi spolar ner, desto svårare är det att rena. Och de trångaste rören, de finns ju faktiskt hemma hos dig. Så blir det stopp någonstans så är det förmodligen hemma. Och vad händer då? Avloppsvatten överallt. Efter gallrarna doserar vi in kemikalier som binder ihop smutsen och får den att sjunka till botten. På botten blir det ett slam som vi sedan kan ta bort. Här mäter vi också hur mycket föroreningar vi har i vattnet. Och så tar vi prover lite då och då under dagen som sedan blandas ihop och representerar hela dygnet. Sedan tar vi med oss det till vårt laboratorium där vi kollar vad vattnet innehåller.
Ja, nu står jag här i händelsernas centrum. Det är här det händer. Det här avloppsvattnet ska renas. Här måste det ligga i flera timmar för att smutsen ska sjunka till botten. Och ni vet, de här vagnarna här borta, de tar med sig fett från ytan och slam från botten. Har ni hört så fantastiskt? Så otroligt häftigt! Fett är en annan sak som vi absolut inte vill ha i avloppet. Det är fett som folk diskar ur stekpannan och liknande. Hösten 2017 upptäcktes en fettklump i Londons avloppssystem. Den vägde 130 ton och tog över 9 veckor att få bort. Tänk på det när du diskar dina flottiga kastruller. Här är den andra delen, alltså den kemiska reningen avslutad. Och vattnet är renat till 60%. Det är ytvattnet som är renast, så det rinner vidare till nästa bassäng. Nu står vi här vid luftningsbassängerna och det har blivit dags för våra minsta medarbetare att arbeta, nämligen mikroorganismerna. Ja, men titta här! Här är ju deras kontor. Här jobbar de för fullt och det är här allt biologiskt material renas. Ja, det är alltså mat och... ja, ni fattar. Det här är det känsligaste reningssteget. Om någon har släppt ut diesel eller lösningsmedel i avloppet så dör organismerna. Det är viktigt att de mår bra. Mikroorganismerna dör om du spolar ner farliga ämnen som målarfärg, så det ska du absolut inte göra. Bara kiss, bajs och toapapper. Ja, och möjligtvis snor och kräks. Här, i sista bassängen, ligger vattnet ganska länge innan de sista små partiklarna sjunker till botten. Det kan ta 3-4 timmar. Det är nu rent till ungefär 95%. De här sista bassängerna är ganska långt nere i berget. Skruven lyfter upp det rena vattnet så att det kan rinna vidare. Skruvarna, vagnarna och allt ni ser här, det har varit här ända sedan 70-talet. Alltså fatta, den här skruven, den är äldre än mig. Den är äldre än internet. Den är äldre än Justin Biebers föräldrar och den har snurrat nonstop i 40 år. Och det är världsrekord. Ja, nu har jag fått reda på att det är inte världsrekord. Den har inte snurrat nonstop i 40 år utan den stannar ibland och så måste man göra lite underhåll. Och det är faktiskt 2 skruvar som turas om. Men ändå, 40 år för en jätteskruv. Det är ju jättebra. Alltså blev det för mycket om skruven nu? För att jag vill bara berätta att den är viktig för att få ut vattnet. Trots alla de här stegen så kan vi faktiskt inte rena allting. Till exempel mediciner som vi har satt i oss. Vissa av dem åker rakt ut i havet. Och det är här, vid havet, som vår resa slutar. Vattnet har blivit renat och det kan släppas ut i naturen. Men kom ihåg att saker som du spolar ner i toaletten försvinner inte. Det hamnar på reningsverket. Och även där är det ganska svårt att rena vattnet faktiskt. Så spola inte ner någonting i onödan. Bara kiss, bajs och toapapper. Och kanske snor och kräks. Är det där det sista som kommer synas i filmen nu? Kiss, bajs, toapapper. Ja. Ja, det kommer en logga också. Ja. Ja, och musik. Ja, men då så. Ja, men vi kör på det.